Filippe Cohens kyssbild, efter uppbrottet från Bianca Ingrosso. Många har nog hört talas om den gamla sägen att lägga 7 sorters blommor under kudden innan midsommarafton, för att få sina drömmars kärlek. Om Filippe Cohen gjort just detta, eller om han bara valde att visa upp sin nya lycka under helgen förblir oklart. För en ny tjej har han i alla fall träffat. Filippe Cohen och Bianca Ingrosso var ett par under väldigt många år. De gjorde sedan slut flera gånger för att sedan bli tillsammans på nytt. Nu senast gjorde de slut under förra året, och verkar vad vi vet, inte ha blivit tillsammans igen. Filippe Cohen visar upp kärlekslyckan, bilderna från midsommarfirandet visar. Huruvida det gått för Filippe med dejtingen har varit okänt, då han oftast inte publicerar några vidare privata detaljer på sociala medier. Men i helgen kom han med något som säkerligen chockade många följare, han verkar ha funnit någon han tycker extra mycket om. Det publicerades nämligen bilder där han håller om en tjej, som heter Rebecca. Exakt vad för relation de har är inte bekräftat, men nu har de även delat med sig av en videosnutt där Rebecca håller om Filippe och pussar på honom. Bianca Ingrossos ord om dejtinglivet. Bianca är som känt väldigt frispråkig och delar gärna med sig av privata detaljer till sina följare, vilket de älskar. Nyligen gästade hon en YouTube-kanal där hon visade upp sitt badrumsskåp, men det var absolut annat som diskuterades också. Hon berättade nämligen att hon har lite extra känslor för en viss person. Alltså jag har ju absolut liksom lite mer känslor för någon. Men det hånglas på spybar och så också, säger Bianca i videon. Hon berättar även om hur hon hånglar ute, men att hon oftast väljer att gå hem själv. Jag är en discohånglare och jag står för det. Jag står så starkt för det, säger hon och fortsätter. Jag lämnar killarna på klubbarna och sen går jag hem till min Satisfyer.